klämmig låt, va? Den melodi som inga leksaker kan motstå. Men titta på dem. De är ju alldeles förtrollade. Skurken bakom den smäktande serenaden, Läbbiga Ludde i egen hög person, mer känd som leksakstjuven. Rackaren tog leksaker från alla och en var, överallt. Hela världen var i uppror. Ja, leksakstjuven förstörde nästan julen för oss alla. Och om det inte varit för julstadens favoritrenpojke vet ingen vad som... Ja, ni trodde väl inte historien om Rudolf slutade den där dimmiga julaftonen, eller? Som vi säger på Nordpolen, det var bara toppen på isberget. Och jag har visst inte presenterat mig. Namnet är Skotte Snöman, stjärnreporter på julstadens allehanda, Nordpolens mest sålda tidning. Nordpolens enda tidning. Jajamän, jag har näsa för nyheter. Visst är den snygg? Gör succé på grillpartyn. Fast här i trakten är det ingen kran som går upp mot Rudolfs. Faktum är att undertecknad avslöjade storyn om hur Rudolf och hans vänner besegrade den där elaka leksakstjuven och räddade julen åt oss alla. Det var inte så länge sedan. Alltihop började under julparaden. Och så en, och så två, och så tre! Här står spurten och tango och rasken och vixen, Komet och Cupido och Müller och blixten. Men säg mig om du minns den mest välkända renen som finns. Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig ren, som blivit kall om mulen, därav kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra, se han har sitt dimljus på, att han blev led på detta, det är sånt man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll, tomte far han sa, vill du inte, Rudolf, säg, med din mule lysa mig? Allt sen den dagen den renen tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar.
Rudolf, vill du göra oss den äran? Med nöje, tomten. Ja, min sann, golvet gungande av tumlande tomtar och rumlande renar. Vilket partaj! Som dansar här. Höger. Dansa lite till där. Ni spelar jättefint och gästen. Tack så mycket för dansen. I denna kväll träffas vi nu. Det finns i vår värld ingen som du, som inget annat fanns. Vi flyger någon gång någonstans, om bara vi tror, långt bort där stjärnor bor. Varje dröm vi har, nu kan den snart bli sann. I hjärtat finns den längtan du bär, önska med så mycket kraft du kan. På den sleten dag, känsla blir stark. Kan hitta den där stjärnor bor. Är tandläkaren ute? Så tragiskt. Försök på Ljusstadens snöbal. Första slottet på vänster hand. Det är faktiskt det enda slottet på vänster hand. Så, vad sägs om en flyglektion imorgon, Klara? Vill du det? Jag menar, är du inte upptagen nu när du är så berömd? Du vill ju få dina vingar, eller hur? Mm. Ja! Ja, man tackar! Ja, men vänta lite, jag ska ta här. Jo, herr Rudolf, kan jag få din autogram? Men jag väntar här. Ja, ja, det blir nog bra. Ja, det tyckte jag också faktiskt. Att det... Oj, vad du är populär, Rudolf. Populär? Han är faktiskt mest berömd av alla renar som finns.
Berömd, han är ju en legend. Hallå allihop. Skål för vår fina hedersknyffel, Rudolf. Skål för Rudolf. Jag säger bara en sak, min vän. Löst händer. Tack, Rudolf. Vad menar du, Rudolf? Hörni, tack. Att vara berömd är kul och så, men sanningen är att jag inte gjort något för att förtjäna det. Vilka blygsam män. Det enda jag ville är att... Vi bemuler nu, Dolph. Vara precis som alla andra. Kom igen nu. Vi vill se tricket med diskoljuset, va? Visst. Visst bara en lustig kurre för er. Tanten Nissen Herman, tandläkare. Vad är det nu som är andra? Till er tjänst. Kung Månfar har en kunglig tandverk. Kan du komma till de udda leksakernas ö? Ja, visst. Behöver du en assistent, Herman? Fick en kompis. Och nu då, Herman? Skåda! Mitt underverk till tandmobil. En allterränggående tandläkarmottagning. Så for våra vänner iväg till de udda leksakernas ö för att göra hembesök hos den krassliga kung Månfare. Vad glor du på? Förlåt, jag försökte bara komma på... Varför jag är en udda leksak? Den hemska sanningen. Jag lider av hönskräck. Det är väl tragiskt. Rudolf och jag har faktiskt varit rädd udda vi också. Nej, ryck mig i linan. Fast jag är udda fortfarande. Men du är ju en kändis. En sen. Jag skulle ge vad som helst för en normal mule. Stackare. Så tragiskt. Upp med hakan, gaska upp dig nu. Jag visar att du kan. Du kanske inte liknar de andra, men du är ju sann. Stäck på mulen, håll nu hornen högt, för världen finns för dig. Jag kanske är du en aning lustig, men du har ju mig. Ja, vi är aningen, bara lite. Vi har något speciellt. Svårt att passa in ändå. Du får inte tänka så. Någon gång ibland kan jag väl få. Nu kan det bli ett väldigt show, men det får gå. Du skojar så. Och du är nog något att lita på. Ja. Så upp med hakan, ganska upp dig nu. Vi visar att vi kan. En sen om vi uppför oss fånigt. En sen om vi uppför oss spånigt. Och till och med soligt och månigt. Månigt, spånigt, fånigt. Vi är bra. En doktorsnisse rätt och slätt. Du är stor på många sätt. Och lycka ler mot oss. Men om jag blir nere sen, lyfter jag dig upp igen. Du är cool och tar det kallt. Tillsammans kan vi klara allt. Kan det vara sant? Jag viskar land, jag sätter vad som helst i pann. Säkert. Så upp med blicken, ta ett andetag. Och håll ditt huvud högt. Jag sjung inga dystra sonater, för vi är ju faktiskt kamrater. Vi är ett par läckra krabater. Krabater. Utan later. Kamrater. Jag har aldrig gjort mig lustig över din mule, eller? Och jag har aldrig gjort mig lustig över att du ville bli tandläkare. Nej, just det. Så vem bryr sig om vad andra tycker?
Vi är de vi är, eller? Du har nog rätt. Nu är vi framme! De udda leksakernas ö! Kom fram allihop! Vi har besök! Här finns jag, Madde Möss och en skällig katt. Och jag själv flyger lågt för annars får jag fnatt. Vi är bara en liten del av de saker som blivit fel. Åh, ibland blir en leksak fel. Fel. När en gubbe i lådan inte har någon koll och det inte finns någon studs i en gummiboll, ta det lugnt i vår panel, gör det inget om det blir fel. Åh, ibland blir en leksak fel, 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 fel. Alla verkar vilja vara totalt perfekta, inte bli ratade för de är defekta. Finns det någon som tycker om mig? Jag gör det. Titta på kikan som inget ser. Och snurrar som det snurrar och man snurrar mer. Men vi kräver att du är hel. Vissa saker blir lite fel. Åh, ibland blir en leksak fel. Fel, fel, fel. Ön full av saker som blivit fel. Fel, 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 fel. Har en spagel singel springer går de tyst omkring. För skakar hon på magen hörs det ingenting. Inga slantar till skoj och spel. Vissa saker har blivit fel. Två små flingor snö är aldrig lika. Liksom leksaker med fel är de unika. Låt bli min lina! Här finns tåg som åker galet jämt. En bumerang som aldrig vänt. En skalla så tyst och stel. Vissa saker blir lite fel. Åh, ibland blir det leksak fel. Åh, ibland blir det leksak fel. Fel, fel, fel. Ön full av saker som blivit fel. Fel, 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 fel. Kul att träffa er allihop. Oh, jag önskar att ni inte var så många. Oh. Hallå? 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 Ingen där. Den telefonen har kall på linjen. Och jag är Peggy, spargrisen. Grejen är att de glömde att ge mig en springa. Hörrni, ingenting. Jag är helt tom inuti. Slå mynt av det, ni. Tror du att du har problem, va? Jag är bumerangen som aldrig kommer tillbaka. Tjingeli! Visst är det tragiskt. Hans Majestät, kung Månfare. Det gör ont. Så ont. Följ med mig, ers majestät. Ja, ska vi ta en titt på era vita små huggtänder, ers nåd? Så. Var inte orolig, ers höghet. Jag kan mitt yrke. Gapa stort, tack. Större. Större. Oj då. Gör det ont? Det då? Hur är det med... Betyder det ja eller nej? Snälla, säg inte att jag behöver en rotfyllning. Ni behöver en rotfyllning? Jag bad dig att inte säga så. Ingen fara, ers nåd. Det här gör inte ont alls. Mamma... Vi får passa oss nu när leksakstjuven härjar. Kalla på mig vid minsta tecken på problem, pojkar.
så fort tomten och alla hans nissar och renar krupit i kojs och somnat, händer det det otänkbara. Hej då, Miss. Tack. Hej hej. Kom snart tillbaka. Hej Miss. Ja, hej då. Hej då. Ser ut som ett oväder där framme. Vi kanske skulle vända om. Men jag vill inte missa min dejt med Klara. Du är visst kär i henne från topp till hov, eller hur? Vem har sagt det? Varenda en i julstaden vet. Gör de? Har ni inte sagt det till varandra? Det är svårt att hitta orden. Svårt att hitta? Bara tre ord? Jag har försökt, Herman, men orden kommer inte. Jag vet hur det känns. Det var på examen på tomtenissarnas tandläkarhögskola. Jag får gratulera, Herman. Så du är förälskad i tandfen? Hennes tänder är perfekta. Oj då. Sen kom det. Nordpolen släppte loss sitt rungande, rytande raseri. Jajamän, det var en sån storm som sväljer fartyg hela. Och Rudolf och Herman hade verkligen hamnat i klistret. Vem vet? Vi måste ta skydd från ovädret. Välkommen till vilsekomna viken. Tillträde förbjudet. Draling! Ha! Vem där? Ni är inga leksaker! Försvinn, inkräktare! Men vi led skeppsbrott. Vi vill bara till något varmt och torrt ställe. Kör till då. Följ med här. Thank you.
Drottning Camilla får bestämma ett öde. Öde? Hennes majestät, den glamorösa och fabulösa drottning Camilla! Hejsan, raringar. Hej. God dagens. Sluta klamsa. Varför gör ni intrång i vilsekomna viken? Jo, vi led skeppsbrott och... Lögner, lögner, lögner! Bara för att Camilla är vacker behöver hon inte ha tomtar på loftet, raring. Ni kommer för att stjäla Camillas fina leksaker. Erkänn! Varför skulle vi... Tystnad! Annars får du pryda väggen vid spisen i ett höj. Vakter, släng dem i fängelsehålen i 300 år. Men han är tandläkare. Och han är en högt älskad symbol för julen. På dem, grabbar! Se upp, pojka! Han har en tandborste! Och jag kan hantera den också. Släpp mig! Kolla! Han har en lysande mule! Det är Rudolf med röda mulen! Oj, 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 oj! Ja, kolla, va? Rudolf, raring! Du ser faktiskt sagolik ut! Förlåt om jag tog Inus, raring. Vi trodde du var leksakstjuven. Va? Leksakstjuven? Men... Älta inte det förgångna, lilla ren. Det klär dig inte. Välkomna till mitt fantastiska slott, raringar. När leksaker blir gamla eller trasiga och känner sig vilsna, tar drottning Camilla dem till vilsekomna viken för vila, avkoppling och uppfräschning. Kom, raringar, jag kan ta och visa er runt, okej? Åh, raring, kommer dina leksaker, de är utslitna, de trötta som vill annars fri luft. Ge hit dockor och bollar, ge hit saken är gömt. Ge hit drottningen kollar, varje leksak ska jag vårda ömt. Åh, kom hit, små patienter, doktor C tar hand om er. Jag botar alla klienter, jag kurerar allt jag ser. För att saker är så tjusiga, tjusiga. Jag ler och ser det vackra och det tjusiga, tjusiga. Alla är vi strålande och tjusiga, tjusiga. Så tjusiga, tjusiga. Jag gör dem tjusiga. En liten plastbit här, en smula stoppning där, och med en blond peruk så blir det populär. Här får du smink och stats och en kostym i klass, och sen kan du dansa sväng i jazz. Kom igen! Se så, trasiga gäster, kom hit, jag hjälper till. Mitt lim fixar och fäster, sitt som klistrad, håll dig still. Jag lagar sånt som sprack, jag ger dig glans med lack, jag klipper ny frisyr. Helt utan snack, jag piffar till med kärlek i en färgattack. Sen mår du bättre i ett smack, och är det tufft upp tåg ur spår, min vän. Då ordnar vi så loket visslar igen, sånt gör vi varje dag med en varsam hand. Så rocka loss, nu spelar mitt band, kör! Så tjusiga, tjusiga. Jag gör dem tjusiga. Jag kom dansa och spela, här är party varje dag. Jag är så bra på att hela, så ni blir tjusiga som jag. Här blir ni vackra, precis som jag. Oj, ni har ett riktigt fint etablissemang, Ers Majestät. Det är jättetjusigt. Ah,
Det enda problemet är vad man ska göra med alla leksaker efter att Camilla gjort dem så tjusiga och sagolika. Tomten kanske kan hitta ett hem åt dem. Precis som man gör för kung Månfare. Gör ni detta för mig, gör jag något för er. Vilken är er högsta önskan, raringar? Jo, han vill ha en normal mule. Och han vill ha en dejt med tandfen. Näsjobb kan Camilla göra. Så att du kan ge mig en normal mule? Skojar du, Sockertopp? Ingen kan näsor som drottning Camilla. Före. Efter. Sagolikt, va? En sån mule har jag alltid drömt om. Såklart du har, raring. Säger du ja så är den din i ett huj. Ja! Ta lilla renen till operationssal nummer 2. Du vet väl att en operation är permanent. Din mule kommer aldrig att lysa mer. Jag har väntat hela mitt liv på den här chansen, Herman. Men tänk om det blir ännu en dimmig julafton. Tomten har väl råd med strålkastare, raring? Tänk om inte Klara gillar den nya mulen. Jag kanske behöver lite tid att tänka på saken. Ta all tid du behöver, Sockertopp. Rudolf lovade berätta för tomten om vilsekomna viken. Och nästa morgon reparerade drottning Camillas personal tandmobilen så den blev som ny. Men under resan tillbaka till julstaden tänkte Rudolf mycket på hur en ny, mindre lysande mule skulle kunna förbättra hans liv. Och kan ni tänka er, han hann hem precis i tid till sin avtalade dejt med Klara. Kom ihåg, få upp farten och sen... Hoppa upp mot vinden! Klara, färdiga, gå! Slöfock! Jag fick solen i ögonen. Det är inte roligt. En gång till. Eftersom jag är uppvärmd, varför inte? Jag får aldrig mina vingar. Kom igen, Klara. Du måste tro på dig själv. Jag ville så gärna imponera på dig. Imponera? Jag är så helt vanlig. Och du är så berömd. Jag blir inte så berömd när jag har fixat min mule. Då blir jag normal, som alla andra. Men Rudolf... Då passar jag äntligen in. Och vi kan bli lyckliga och... Jag älskar din mule. Jag älskar allt hos dig. Gör du? Mm-hmm. Du vet hur jag känner, eller hur? Gör jag? Jag menar, alla i julstaden vet. Det är ju uppenbart. Säg det i alla fall. Jo. Gör du? Han älskar mig! Han älskar mig! Rudolf med röda mulen älskar mig! Klara! Flyger! Klara! Du klarar det! Läckert! Bäst ni kommer till slottet, båda två! Är det något fel, Komet? Fel? Minst sagt! Det var inbrott i tomtens lager!
Jag borde vakta leksakerna själv. Åh, pappsen, anklaga inte dig själv. Han tog varenda leksak vi gjort. Leksakernas leksaksvakter också! Kan vi göra nya leksaker? Vi kan inte ta igen ett års arbete på 3 dagar. Det hinner vi bara inte. Jag är rädd att det blir en jul utan leksaker i år. Bara om vi ger upp. Rudolf har en plan, va? Visst, vad är planen då? Jo, vi kan väl fånga leksakstjuven och få tillbaks leksakerna till jul. Kära någon, hur tar man en sån svårfångad slyngel? Ja, inte vet jag. Nej, jag heller. Åh, någon måste ha sett någonting i natt. Ja, jag. Vad var det du såg, Hans? Jag satt uppe sent och läste igår. Och såg... Ja, det såg ut som en enorm flygande melon. Jag trodde jag såg i syne. En melon? Jag tror det var ett luftskepp. Vid alla isberg. Det var så han försvann med leksakerna. Pappsen, ska vi leta ledtrådar? Full fart mot brottsplatsen! Jaså, är det du? Jag är faktiskt tandläkare nu. Bla, bla, bla! Din upproriska rebell! Du stack så vi blev en nisse för lite, ha? Du borde uppföra dig. En vacker dag behöver du en tandläkare och jag är den enda i trakten. Du får inte ens komma i närheten av mina gaddar! Din tandgalning! Jag har hittat något. Det är ju bara leksaksstoppning! Nog är det stoppning alltid. En sort som vi inte använt på åratal. Fotspår! Det var underligt. Och så delade tomten upp alla nissar och renar och skogsväsen i sökpatruller. Uppdraget, att hitta leksakstjuven före jul. De hade verkligen inte mycket tid på sig. Nålarna visar leksakstjuvens framfart och plundringar. Han har inte legat på latsidan. Han har inte varit här, eller här. Vilsekomna viken och de udda leksakernas ö. Gruva nedlagd. Vad har hänt? Finns inte ett pyttekorn peppar eller en munspitt mynta kvar i den här gamla pepparmintsgruvan? Jag och Bumla har tömt den helt. Ni kan väl hjälpa oss fånga leksakstjuven? Det blir inga leksaker till jul om vi inte hittar honom. Tja, men vad väntar vi på? Tjoho! Framåt! Framåt! Åh, nedrans! Du är... Välkomna till ett nya hem. Vad var det för fel på våra gamla hem? Där fanns det ohyra, små barn. Men vi älskar ju barn. Och barn älskar nog leksaker till en början, men det är en flyktig kärlek som aldrig varar. Vänta nu här ett pyttelitet ögonblick.
Jag bodde på de udda leksakernas ö tills tomten hittade ett eget hem åt mig. Det var den lyckligaste dagen i mitt liv. Ta mig tillbaka. Min lilla Sara behöver mig. Snälla herr leksakstjuv, jag vill också åka hem. En leksak är inte riktigt lycklig förrän den blir älskad av ett barn. Sanningen är att barnen alltid växer ifrån er. Och när de inte behöver er mer finns det ingen nåd. De kastar bort er som gårdagens sopor. Nej, inte min lilla flicka. Gubben i lådan, tänk dig hur ensamt livet blir när ett barn inte behöver dig mer. Men jag ska alltid ta hand om er. Vänta här nu. Jag har läst om dig i tidningarna. Du är inte vår vän. Du är en skurk. Jag kallas bov både grym och grov för att jag tar saker från de små. Men ta nu allt med en nypa salt, för barn de ljuger och hittar på. Först är du en älskad klapp från tomte far, men barn växer upp, du väntar dystra dagar. De tröttnar på leken och du lämnas kvar. Ja, då är det slut, då är det slut. Men jag är förträfflig och bra. En leksakstjuv med heder, ni kan tro på mig. Ni vill stanna kvar lite till, men jag lovar och svär att ta hand om dig. Och dig, och dig, och dig, och dig, och dig, och dig. Som nyköpt grej är du helt okej. Så först är allt under kontroll, men sen ett ras så du går i kras. Och puff, då spelar du din roll. Blir snabben knäckt är det knappast käckt. Ett tappat hjul är ju så lagom kul. Din färg nöts bort och du hostar torrt. Bryr sig barnen då? Men jag är fantastisk och bra. Behandlar med respekt för då jag sviker ej. Jag skäl, men vill bara väl. För jag lovar och svär och tar hand om dig och dig. Jag är snäll men fridfullt sinne. En mjukis innerst inne. Jag tar mig nu på orden. Jag vill ha fred på jorden. Så le, jag har massor att ge. För leksaktjuven slänger aldrig bort någonting. Helt sant, för det här är min grej. Ja, jag lovar och svär och tar hand om dig. Och dig, och dig, och dig, och dig. Och leksakstjuven tog alla mina tjusiga leksaker. Jag känner mig så osagolik. Jag är ledsen att vi kom för sent, drottning Camilla. Ingen fara, vi ska ta fast den där skurken. Och ta tillbaks alla leksakerna. Deras sista hopp var de udda leksakernas ö. Kanske, ja kanske, hade de ännu chansen att ta leksakstjuven på bar gärning? Vi tror att leksakstjuven tänker slå till här nästa gång, ers majestät. Men den här gången ska vi vänta på honom. Och är den där fördömda förbrytaren på löten? Nej, Cornelius. Vi ska inte ens försöka stoppa honom. Rudolf har en plan. Eller hur, Rudolf? Bye.
Vi skulle klä ut oss till leksaker, Herman. Jag är en udda kindtand. Nedrans! Följ efter de andra bara. Du var mig en ruskigt stor leksak. Beklagar, men jag kan inte ta dig med. Du är för enorm. Lycka till, min store skuttande vän. Stackars Bumle kände sig som ett bortkommet barn i en affär. Ja, jag är ett väldigt stort barn. Och även om Bumlar inte precis är de smartaste varelser som finns, är en tom Bumle mycket trofast. Den vederstygliga snömannen förstod att hans vänner behövde honom. På ett eller annat sätt var Bumle tvungen att komma ikapp det där luftskeppet. Fast det är ju ett välkänt faktum att Bumlar simmar jättedåligt. Stackars Bumle kom inte med. Lugn bara, fröken. Han kommer i fatt. Bumlar kommer alltid tillbaks. Om mina aningar stämmer, kommer leksaksjuven leda oss till de försvunna leksakerna. Åh, Rudolf, se på dem. De är i någon slags trans. Leksaksjuven Fröjt har säkert någon slags hokus pokus vodokrafter. Ingen fara, herr Drake. Vi är här för att rädda er. Inkräktare! Leksaker. Vi är vänner till tomten. Han vill ha sina leksaker. Ge dig, din bandit. Du är omringad. Jaså du. Tråkigt att du inte kan stanna över helgen. Ajöss. Förtjänar jag mina vingar? Snart måste jag släppa taget! Samlar! Nu är du fast! En sån här dans, tillåt mig! Vad är det där? Bakom dig! Ha! Jag går inte på det gamla tricket!
kompis. Då. Nu verkar det vara slut med vår vän Cornelius. Kanske inte. Bort med tassarna, din läbbiga jätte! Vi förlorar höjd! Försök rädda leksakerna! Aj, aj, kapten! Vi har ett möte med leksakstjuven! Kom nu! Ta bort det där ljuset! Rudolf, han är rädd för ditt ljus! Fortsätt lysa! Oh!
kapitulera, leksakstjuv. Jag vet inte vad det ordet betyder. Det betyder att du ger upp. Nu! Vi fick honom nästan. Om jag bara hade lite rep. Duger det med tandtråd? Kanske det, tandläkaren. Vaxad eller ovaxad? Vaxad. Mint eller körsbär? Ge hit den bara! Hoppa upp, Cornelius! Nu blir det radio på den ryggen! Jippie! Joho! Ni fångar mig aldrig! Man ska aldrig säga aldrig! Kära hjärtanes. Ohoho. Bra gjort allihop. Inser du hur mycket otyg du ställt till med? Vi kollar vem han egentligen är. Det var som... Bry er inte om teddybjörnen under rocken. Jag är leksakstjuven. Frukta mig. Blä! Men du är bara en teddybjörn på styltor. Någon kan väl bli rädd för mig? Snälla! Åh, vad tjänade jag till? Titta, han är skadad. Du har förlorat mycket stoppning, pojk. Jag är en väldigt gammal teddybjörn, tomten. Och mina sömmar håller inte ihop så bra längre. Så stoppningen där på lagret var din? Och de konstiga fotspåren kom från styltorna. Men varför stjäl en teddybjörn leksaker? Jag stjäl inte. Jag räddar dem. Ni förstår mitt riktiga namn, en lilla lufse. Min berättelse börjar för länge, länge sedan. Jag fanns i en låda med glittrande papper och låg under granen ett tag. På julafton fick jag en ny bästa kompis, hans finaste julklapp var jag. Med Stefan lekte jag gång på gång, han sov vid min sida så trygg. Han läste sagor, han sjöng en sång, men ack, denna härliga tid blev inte lång. Stefan blev äldre och dagarna gick, och vår tid som kamrater rann ut. Jag flyttades ner till en stol, sen till skrubben. Jag insåg att nu var det slut. En evighet i en trist kartong, till sopbilen så körde fram. Jag slängdes bort utan rimligt skäl, där jag låg bland sopor och slam. Åh, vilken skam. Än idag så minns jag min Stefan, jag saknar honom så. Om bara vi kunde träffas igen, vi hör ihop vi två. Och så blev jag leksakstjuven för att rädda andra leksaker undan kartongernas eviga mörker och soptipparnas fruktansvärda skamlighet. Åh, stackars liten. Lilla Lufse. Visst är det sant att många barn växer ifrån sina leksaker, men jag råkar veta att din pojke har letat efter dig.
Har han? Säkert? Jag kör gärna hem dig till honom. Och jag tror nog drottning Camilla kan laga dina sömmar. Bra idé, Herman. Silver och guld. Guld och silver. Det är ju silver och guld i vår pepparmintskruva. Nu kan vi öppna igen. Rudolf flög lilla Lufse till Vilsekomna viken där drottning Camilla personligen fräsade upp honom. Känns det bättre, Rarin? Mycket. Och du då, lilla Ren? Vill du fixa mulen nu? Nja. Land i sikte. Jag älskar din mule. Jag älskar allt hos dig. Ta bort det där ljuset! Rudolf, han är rädd för ditt ljus. Fortsätt lysa! Vill du inte, Rudolf, säg, med din mule lysa mig? Jag tror att jag nog nöjer mig med den mule jag har. Jag gillar den inte alltid, men jag antar att vi liksom hänger ihop. Blir du arg? Jag vill inte förändra dig då, Rudolf Raring. Du är faktiskt sagolik, precis som du är. Ja, kanske insåg Rudolf att allt som han hade önskat sig funnits framför mulen på honom hela tiden. Och när lilla Lufse återlämnat leksakerna och nissarna packat tomtens släde visste alla djupt inom sig att det skulle bli den bästa julen någonsin. Det kommer bli en jul, vi ska minnas. Det kommer bli en julig jul att minnas. Något bättre jul är aldrig finnas. Lika härlig, lika grann. Ja, nu ska det bli riktigt toppen. Kan du känna magens pirr i kroppen? Nu med godis får du fylla oppen. För på julen går det an. Vi samlas vi kring våran gran, hänger prydnader på rad. Vi pyntar och gör riktigt pynt, så skratta och var glad. Det kommer bli en jul, vi ska minnas. Den är superfinast än någon kan minnas. En lyckligare jul är aldrig finnas än den här, det är väl klart. Bästa till du ser alla ljusen, stjärnorna i skyn flera tusen. Ser du städer flyga över husen, för du kommer komma snart. Vi har ett berg att klappa nu när allt gick bra till slut. Till alla barn som väntar ska paketen delas ut. Och det kommer bli en jul vi ska minnas. Det kommer bli en julig jul att minnas. Någon bättre jul är aldrig finnas. Lika härlig, lika kul. Det kommer bli en jättefin jul att minnas. Det ska bli en underbar skoj att minnas. Det är hos varandra man vill finnas. Denna bästa, bästa. Ska löständerna, tandläkaren. Skicka räkning bara. Nej, det bjuder jag på. God jul på er. Och kan ni tänka er? Tack vare drottning Camilla kom det fint besök till Herman. Det är tandfen. Hoho! Tandläkare Herman Tomtenisse. Jag är tandläkare Herman Tomtenisse. Är du klar för vår dejt, sötnos? Ho, ho, ho. Du blev bortslängd av misstag. Stefan ville spara dig som en familjeklenod. Han är vuxen nu och har själv ett barn.
Det här är den lyckligaste dagen i mitt liv. Ho, ho, ho! God jul på er allihop! Ho, ho! Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig ren, som blivit kall om mulen, därav kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra, se han har sitt dimljus på, att han blev led på detta, det är sånt man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll, tomte far han sa, vill du inte Rudolf säg, med din mule lysa mig. Rudolf fick alltid höra, se han har sitt dimljus på, att han blev led på detta, det är sånt man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll, tomte far han sa, vill du inte Rudolf säg, med din mule lysa mig. Allt sen den dagen den renan, tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar. Träffas vi nu, det finns i vår värld ingen som du, som inget annat fanns. Vi flyger någon gång någonstans, om bara vi tror, långt bort. Varje dröm vi har, nu kan den snart bli sann. I hjärtat finns den längtan du bär, önska med så mycket kraft. Senare behöver alla gå till tandläkaren. Ja, men sluta tjafsa! Gapa stort nu. Det här gör inte ont alls.